Och vi kommer börja väldigt, väldigt enkelt med en kortlek och 52 stycken spelkort. Och då tänkte jag göra så här att Sofia, skulle du vilja säga ett kort, vilket kort som helst? Tar vi Hjärter S. Hjärter S, oj herregud, ska vi se. Hjärter S har vi där. Det kanske gick lite fort där, så jag gör så här. Vi har Hjärter S där. Om jag går runt här va, så har jag även Klöver S. Klöver S efter Klöver S är i det här fallet Ruter S. Och det sista S, ska vi se Spader S. Då tar man och kuperar av exakt 25 stycken kort. Det kortet, då har man Spader S. Nu vet jag vad ni tänker. Jag tänker att den här killen hade för mycket fritid när han var liten. Och det är helt korrekt. Men Bert, jag vet vad du tänker. Du tänker Bert, han fuskade. Vilket också är helt rätt. Så Bert, jag skulle vilja att om du bara säger stopp, precis när du vill. Stopp. Kolla på kortet och kom ihåg det. Klöver 5. Det spelar ingen roll att jag säger att det är Klöver 5. För jag har sett det här tricket förut. Och just det som är intressant var med Klöver 5, det är följande. Att om allting går rätt till så knäpper jag till så har jag Klöver 4 på toppen. Vilket är ganska, ganska intressant. Så vi gör så här att vi tar även Klöver 3 som också är ganska nära Klöver 5. Men i och för sig, om vi gör följande. Att vi tar från Klöver 3, plockar bort pricken så att det blir Klöver 2. Lägg den i mitten på Klöver 4. Då får vi Klöver 5. Ni vet, nybörjartur. Så vi gör så här. Att vi gör det lite svårare tänkte jag. Klöver 5, det är ett väldigt, väldigt intressant kort. För att om man tar Klöver 5 och lägger in Klöver 5 i mitten. Egentligen, det här är väldigt, väldigt enkelt. Men allt jag behöver göra är att plocka upp Klöver 5 i fickan igen. Och vet du vad, nu vet jag vad ni tänker. Nu tänker ni såklart att den här trollkaren har en hel kortlek i fickan. Och om jag har 52 kort i handen så har jag även 52 kort i fickan. Jag har bara ett kort i handen. Och Bert, det är alltså Klöver 5 va? Så det är väldigt, väldigt bra kort. Några frågor hittills? Ja, jag har en fråga. Den här pennan du har där, vad gör du med den då? Den här pennan, den är lite speciell den här pennan för att om man tar den och blåser till så försvinner den och dyker allt upp. Men det är en annan femma. Så den stora finalen så gör vi så här, även Tobbe min gode vän, säg ett kort, vilket kort som helst. Vilket som helst? Jajamensan. Hjärter 7. Hjärter 7, intressant. Ska vi säga, herregud, Hjärter 7. Vill att jag hittar den på ett enkelt sätt eller på ett svårt sätt? Svårt. Härligt att höra, då gör vi så här, vi blandar kortleken. Och den här blandningen tog mig 3 år att lära mig, så jag måste ju bara visa att jag kan den. Jag förstår det. Efter det gör jag så här, så har jag ett kort på toppen. Mina damer och herrar, Klöver 7 som är ganska nära Hjärter 7. Vi gör så här va, att om man tar den här, knäpper till, då är vi tillbaka där vi börjar med Hjärter 7. Går inte. Tack så mycket. Tack.